Adtrans i Kalmar kör dygnet runt. Det är den nya ordern av flygtåg till Oslo som har medfört treskift fram till och med mars. Det är plåtslagare och svetsare som framförallt får jobba. Inte någon gång tidigare har man på Adtrans haft så många projekt på gång samtidigt. Varje veckas försening innebär förluster på hundratusentals kronor, så det vill till att tågen levereras i tid. De nya flygtågen trafikerar Oslo central och flygplatsen Gardermoen, och de första vagnarna ska vara färdiga redan under februari månad. Vi sitter i en situation där nu vi har startat upp flygtåget till Oslo. Samtidigt som vi har tre stycken andra stora projekt i verksamheten. Och det här gör att vi under perioden fram till mars-april behöver ungefär 30 personer extra i vår produktionsapparat. Hur länge kommer ni att behöva jobba treskift? Ja, det är ju bara i vissa speciella maskingrupper som vi behöver jobba treskift. Jag ser väl att det börjar med fram till semestern så behöver vi köra treskift och troligtvis även efter. Med allt det här nya som händer här, kommer det att bli nyanställningar på gång under det här året? Vi har ju byggt upp fram till början med tekniksidan och har förstärkt vår utvecklingssida, ungefär dubblerat den de sista tre åren. Vi har dragit av på takten på tekniksidan just nu. När det gäller produktionssidan så känner vi att vi har ungefär den kapacitet vi behöver efter mars då. Fram till det så behöver vi ha en förstärkning på ungefär 30 personer.